Yo! Yo! Välkomna Toppe. Till en... alltså... det ser så jäkla konstigt ut. Jag håller på att köra en custom map. Ja, välkommen till Hugo dyker i glaset. Det ser asrutt om man spammar den. Men vad heter den här? The Easy Dropper, va? The Easiest Dropper till och med. Den lättaste. Yes. Den lättaste, Tobbe. Det här var sista droppen. Ja, det här var faktiskt sista droppen. Och vi ska... Man ser så jäkla hög ut. Ja, det här är... Här kan vi se snubben som har gjort mappen. Man kan klicka på honom. Då händer ingenting. Okej. Okay. Man klickar på skylten. Nej, händer ingenting. Här kan man klicka YouTube. Boom, boom, boom. Händer ingenting. Nice. Okej, okay, vi har faktiskt fuskat lite här. För vi har kollat upp... den här mappen... Oh, nu kom det faktiskt upp YouTube i chatten när man klickade på den. Mm. Så nu... Vi har inte kollat några mer videos på det här klippet, men man ska kunna klicka på den här skylten så ska vi börja ramla. Och gör vi inte det, då kör vi en... vad heter det? Då återskapar vi eller återinför vi Minecraft Sweden Style och pajar det här glaset. Ja. Du provar. Du klickar. Kör du. Ja! Gick! Wow! Jäklar, håll inne space så kan du flyga. Check it. Fan vad coolt! Var är du? Jag flyger runt. Va? Mm. Oj, shit, min frös till där. Ja, jag gjorde det också för mig. Jag ska försöka se dig. Är du fortfarande uppe i luften? Nej, jag är här nere. Jag flyger fortfarande. Wee! Alltså, det är så jävla kul de här grejerna. All right, all right. Om du klickar space i luften. Wee! Men man glidflyger bara, man kommer inte uppåt. Ja. Ah, nej, okay. Precis. Det är lite så här Buzz Lightyear style. Ah, okej. Okay. Så coolt. Nu, där är du. Jag kommer ner. Oh, jävlar! Shit! Jag gillar att det låter som att alla... låter som att man bryter nacken när man ramlar. Ja. Okej, okay, så som jag förstod det... de här olika hålen här med olika färger... Vi bara välja någonting. Och så ska vi försöka klara alla de här helt enkelt. Ja, om jag får gissa så i ordningen i hur långt upp de är. Så den här är ju lägs ner. Så jag gissar på att det är den här man börjar på kanske. Vi kan ju testa. Ska vi prova? Ja. Ja, man kan ju... Vaff. Ja, okej. Okay. Jag tror att man bara har de här flyggrejerna i lobbyn. Och sen så är alla de olika challengerna har olika grejer i sig. Ja, det kan det säkert vara. Men vi... Jo. Nu står det level 4 Small World på min. Ja. Okej. Okay. Tjena, Tobbe. Tjena. Vi är en liten hydda. Eller en liten stuga. Med en liten fin odling. Wow. Det var inte en liten hydda. Oh wow, det var en liten hydda i en stor hydda. Vi är som leksakerna i Toy Story. Och vi har ingen gravity kvar. Jävlar. Okej, jag antar att vi ska ta oss upp på den här parkourbanan där uppe. Jag gissar på det. Ska man börja med att hoppa upp till den här enorma blomman då? Oj, jäklar. Alltså jag älskar den här låggravitationsgrejen. Ja. Oh wow, okej. Okay. Vi testar upp här. Nej, nej. Eller ska man vi ut här kanske? Oh, uff. Jag tog kolla, det här ute är det fett mycket grejer också. Man kan inte komma igenom där, va? Det är glas. Ja, jag tror att det blockerar det. Är det aha, du kommer inte ut där? Nej, jag tror att det är som du säger att man ska säkert gå på tråden här uppe eller vad fan det är. Jag tror det i alla fall om man kommer upp ens. Ja, jag kommer upp. Ah, jag tror jag ser vart vi ska någonstans. Det finns en liten typ fönster. Och jävlar. Där uppe. Ja, ah, jag tror att det är dit ut man ska. Det lilla hålet. Vi testar. Oh, jävlar. Det ser ju ut som ett start. Det är ju, jag vet inte om det här kanske bara är en tillfällighet. Men det är ju pilar här på blocket. Men det kanske bara är en slump. Ja, ah, jag undrar om inte det är så här textur på den. Men... Okej. Okay. Ah, nu är jag här också. Nice. Jag kommer ihåg att det var någon del på Diversity som du och jag och Lille körde. Som det var skitsvårt när man skulle hoppa högt. Ja, men det här är ju asstörigt när man har det här megahoppet nu. När man flyger i 100 km i timmen upp i taket. Okej. Okay. Ah, okej, okay. Man kan komma över här faktiskt. Så det är hit vi ska. Men börjar det Tobbe? Eller har vi klarat det? Jag tror att det här bara är början säkert. Det här är bara första rummet säkert.
Kom igen. Nice. Nice. All right. Nu kommer vi till trädgården. Åh, jävlar! Du dog, eller? Jag dog. Jag ser deaths på min skärm. Kan du se mitt namn också? Sen ser vi jag tror inte du har dött än. Nej, det kommer väl upp. Men var 17 ska vi då? Jag vet inte. Kan du hoppa högre där om du kollar uppåt kanske? Ja, det kan jag. Ja, okej. Jag tittade aldrig uppåt så jag bara hoppade ner och dog. Så jag måste göra om hela den där med kedjan igen. Ja, eller så TP'ar du bara till mig upp här till taket. Nej, det är lugnt. Jag är nästan tillbaka. Vad var det där uppe för något? På taket är det som ett stort staket runt här. Jag dog igen. Och sen är det... Undrar om jag kan hoppa upp här. Men det är någonting här där det står... Spawn point. Jo. Står det. Och så är det en knapp. Men då är det väl att vi är klara kanske. Antar jag. Vet inte. Ja, kanske. Ska vi prova? Jag testar. Vi testar. Ja. Eller, är det bara en checkpoint kanske? Så att när man dör så kanske man kommer tillbaka dit. Det kanske det. Men frågan är vad vi ska nu. Ska vi upp på de här? Vi får utforska. Det här är ju inte så mycket dropper egentligen. Man kanske kommer. Wow. Du kanske ska hitta någon hål som man kanske kan... Ska vi ner till den här odlingen, tror du? Jag undrar om inte det är så faktiskt. Jag tror det. Jag dog. Finns det något vatten eller något att landa i där någonstans? Det är ju ett hål i marken där. Mitt i typ. Ja, där är dropperdelen. Jag kunde se den precis när jag dog. Nej. Ja, exakt. Och nu kommer vi hit upp till spawn point. Ja, men då, nice. Ja, jag landade faktiskt på gräset. Alltså det här tall gräset. Oh, yes. Nej. Åh, jävlar, du bara flack förbi. Men den här var ju lurig alltså. Men man kunde, oh, shit. Du kunde ta dig ner på de här pelarna först. Oh, nej, det kan inte. Jag lyckades en gång, men det var inte tillräckligt. Åh, jävlar, vilken svår dropper det där är faktiskt. Och det här skulle vara the easiest. Det kan jag ju säga redan nu, att även fast det var typ 8 år sedan. Oj, jävlar. Det är ju liksom hårfint att man klarar det där. Och vi är inte direkt kända för att vara bäst på droppermappar. Jag tror inte vi är kända för att vara bäst på någonting. Aj! Man måste liksom hålla sig långt bak samtidigt som man... Ja. Jag undrar om det är värt att hoppa ner på någon av de här gräs... Men kommer man dit utan att dö? Ja, om man landas på den här första tallgräset lyckas man med det. Men sen är frågan om man lyckas hit och... Jag ska testa att hoppa här uppifrån staketet. Det kanske är lättare om man får lite mer höjd. Kom igen, jobba, jobba, jobba! Nej! Men nu står jag på lillipaden. Och jävlar vilken cool vinkel. Jag ska bara ta en screenshot i luften. Kommer fram. Ja, jag hoppar nu då. Jag gör det. Fan vad det låter allvarligt. Nice, det där var lätt värt en screenshot. Ja, jag såg målet i alla fall. Man måste ju, det är ju först... Först måste man ducka till vänster och sen måste man ducka neråt. Yes, jag klarar det. Nej. Men då jag klarar det. Men kan man landa på den här? Och sen dog jag och landade tillbaka på spawnpointen. Nej. Ja, du har dött en mer gången. Oh nej, det där var ju snyggt. Vet du vad som hände? Jag kom tillbaka till den där chandelieren där uppe som hade beaconen. Och sen dog jag i det vattnet. Va? Så jävla... Jag typ dog av fall damage. Alltså det här är ju typ omöjligt. Vad 17. Men hur kom du ner till lillipaden utan att dö? Hoppar du på de här höga pelarna först då? Ja, jag hoppar ner. Och sen så hoppar jag ner på de här... Då får man göra utan att hoppa. Man bara gick ner. Exakt. Så det är lite cheat, men det gick. Du klarade det igen. Och du dog inte den här gången? Nej, jag tror jag vet varför jag dog förra gången. Det var för att jag rörde. Och så när du klarar den, när du står level complete, rör inte någonting. Bara låt den landa. Oh, kom igen. Oj, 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 oj. Okej, men du höll dig långt ner, va? Okej. Okay. Ja, alltså jag stod på lillipaden och sen så höll jag mig i det hörnet där alla hålen var. Okej. Då ska vi se om jag kan
Ja, det måste ju vara så här man ska göra. Att man ska stå på lillipadden. Och sen ska man droppa typ i det här. Fan! Alltså vilken jävla dålig lobby. Ah, jag var så nära. Fan vad dåligt alltså. Jag hade klarat det 2 gånger nu och så ändå så dör jag in i lobbyn. Men det måste ju vara något fel, känns det som. Jag undrar. Eller så är det bara att jag suger med den här flyggrejen så att jag ramlade ner och dör varje gång. Ja, det suger. Nu måste jag göra om den här flera gånger. Nej! Jag hade bara vattnet kvar. Så missade jag det precis. Nej, så klarar det. Nej. Så. Ja, men nu tar jag. Nu väntar jag nu istället. Men om du dör i lobbyn igen nu, då är det något som inte stämmer. Okej. Okay. Fast jag tror att den här andra gången så var det mitt fel att jag dog. Ja, ah, okej. Okay. Nu ska vi se här. Kom igen nu. Jarra, level completed. Nice. Jaha, man måste ju pricka vattnet när man kommer till lobbyn också, verkligen. Ja, exakt. Ja, men nu kommer jag ner utan att dö. Ja. Så nu klarar jag mig. Nu är jag här också. Var är du? Jag hoppade ner. Alltså, okay. det var här när man skulle hoppa ner därifrån som jag dog. Du måste liksom titta framåt. Och flyga ner. Så jag typ störtade för mycket så jag dog. Där är du. Nice. All right. Tjena. Vilken kör vi nu då, tror vi? Jag gillar ju de här som är fulla av färg som är väldigt sådär typiskt alla the dropper, de här. Mm, du kan välja någon. Jag såg att det fanns... Ja, där. Rakt upp här. Följ mig. Ja, okej. Okay. Jag gillar dem. Men... Jag tyckte de var coola förra gången vi körde. Mm. Hur ska vi hålla koll på? Vilken level var det vi klarade nu? Level 9? 4. 4 var det, inte 9. Mm. Jag tänkte precis säga samma sak, hur vi ska hålla reda på det. För jag vet inte... Jag undrar om man går in i den, eller liksom får man någonting av att klara den. Det är svårt att säga. Jag tror inte det. Jag tror att det bara är man kan köra så många som man... Som man vill liksom. Ja. Alltså här hade det varit rätt soft att kunna flyga eller i alla fall. Wow. Ja, de kanske tänker att man ska flyga in när man hoppar där ovanifrån. Ja, det är klart. Men det är lite svårt. Ja, det är för, det väl. För då måste man också bestämma sig riktigt fort. Det är ju jättestörigt. Jo. Vi kan göra Micro Sweden där och bygga oss upp. Jo. Men nu ska vi se. Nu närmar vi oss, va? Tror det. Fan, det är så jävulst mörkt också. Man ser ju inte någonting. Nu, level 10. Det? Rainbow står det på dig. Eller på mig Rainbow. Också, men... Ah, nice. Press me, okej? Okay? Press me. Du får klicka. 5, 4, 3. 3, 2, 1. Åh, jävlar! Fy fan vad coolt. Och så dog jag. En gång till. Japp. Yep. Jag vet inte, ska stå här någonstans. Det ska man säkert göra. Jag står på blocket här. Nice, okej. Okay, så vi ska träffa en jättelitet vatten i mitten. Nej! Fan vad nära! Jag var sjukt nära. Ja, jag leder ju med antal deaths som det är det vi tävlar i. Ja, eller hur? Nej! Fan vad nära jag var på att hoppa upp på guldet. Kom igen nu. Va? Nice! Åh, jäklar! En trampolin. Det här är som det här jongleringsstället på Diversity. Jaha, nu då? Ja, eller hur? Jag känner mig som de där fiskarna hittar Nemo, du vet. När de lyckas fly, när de ligger i sina plastpåsar i vattnet och bara... Mm-hmm. Nu då? Man kanske måste studsa ett tag, så kanske finns en dörr där uppe. Du kan börja. Jag tror att om man håller in i space-knappen, va? Eller? Ja, så här mycket kom jag då. Ja, det här var ju kul. Jaha, nu då? Vi bor här nu, Tobbe. Ja. Det finns ju mycket fina färger att titta på i alla fall. Ja, typ lila och blått och ja, lite skarpfärgat. Och tittar man upp så ser man regnbågen. En rund. Och solen en stund om man har tur. Jaha. Double rainbow. Ja, det här... Allvarligt. Allvarligt talat så känns det här rätt... Ska vi pausa? Men vad fan ska man annars göra? Ska vi pausa videon?
Vi har Death Balls. Ja, ah, nice. Det är sant. Just faktiskt. Det. Jag kom på att vi har en Death Ball i inventoryn. Ja, nu har vi bara... Har du förbrukat din nu, eller? Nej, jag tror inte den försvinner. Ja, ah, okej. Okay. Men då så. Jag tror att det är bara så att man inte ska kunna fastna någonstans. Så att om man failar så... Men... Ja, vi får väl pröva igen. Det kanske var något som blev fel. Ja, eller man kanske ska studsa någonstans. Alltså om man studsar upp så kanske man ska landa på något annat ställe efter man har studsat. Vi får kolla om det finns någon dörr eller någonting. Mm. Fan. Nu var det något som... Här va? Jag tyckte jag såg något som... Ja, här är en dörr. Jag är du klarar här. Det eller? Ja. TP? Ja, det kan du göra. TP... Det var en dörr. Men alltså när vi hamnade där nere, då var vi rökta. Här är jag. Du ser, där nere stod ju vi. Det finns ju ingen chans att hoppa så här högt på den där slem... Eller slime... Ja, ska jag klicka? Ja, klicka. This is the final level. If you'd like to get a prize, click yes. If you'd like to go back and try another... Jaha, okej. Okay, så det här var sista banan alltså. Jaha. Så men då kör vi no. Jag klickade no. Hur klickar du no? Jag gick in i chatten, så när du klickar T så klickar du på no. Gud, vilken underlig map faktiskt. Ja. Okej, okay. Så det där råkade bara vara den sista. Hur skulle vi kunna veta det? Ja, välj en du nu då. Nu klarade vi den i alla fall. All right, då tar vi den här då, som är den vita här då. Ja, då ska jag upp här och sen anatomy. Ooh. Okay. There's no water for this one. You'll have to find another way down. Okay. Okej, okay. Och vi står på någon form av järnboll eller? Ja, du. Okej, okay, inget vatten. Jag antar att vi... Oh, okej. Okay. Jag kan se här. Jävlar. Nej, jag hoppar. Tja då. Du är storare än en wow, gravitation. Wow, det är ett stort skelett det här. Det ser man när man hoppar oj, ner. Oj, oj. Ah, nej, nej man, vad fuckat. Man ska ta sig till botten, tror jag. Nej, jag kan inte dö nu när jag ramlar ner. Då får jag använda min deathball. Det går inte heller. Jo, nu. Inte? Tack. Jo, det gick. Jag var bara tvungen att använda den typ 20 gånger. Vänta lite. Vet du var jag kom tillbaka någonstans? Nej. Jag kom tillbaka till regnbågsdelen. Jaha. För jag tror inte att checkpointsen fungerar rätt. Eller så glömde jag bara klicka på en knapp och jag var dum eller någonting. Ja, för jag dog ju nu och jag kom tillbaka hit i alla fall. Ja, men jag kom tillbaka till regnbågsstället. Men jag har å andra sidan inte tryckt på någon knapp här. Det kanske är att du är någon... Player 1, eller måste jag säga. Jag vet inte riktigt. Men skumt. Ja. Ja, jag får TP. Ja. Men alltså, tar man vanlig fall damage här? För då är det ju sjukt svårt. Om jag hoppar ner här till exempel, då kommer jag dö nu. Ja. Man, jag vet inte riktigt find... varför jag inte får spawn pointsen. Nej, det är märkligt. Ja, det gör inte mig någonting, men det är skumt. Men alltså, det stod att det inte fanns något vatten va? Jag såg inte den texten. Nej, det fanns inget vatten. Men ska man... Fan, man ska ta sig på insidan kanske. Ska man droppa igenom skelettet liksom på något sätt? Jag tror inte det om det inte... Åh jävlar! Man kanske ska pröva det och ta sig rakt till... Nej, fasiken. Ta sig igenom. Alltså, oj, nej. Det där var inte ens... Alltså, vet du vad jag gjorde precis? Nej. Jag dog, kom tillbaka till regnbågsdelen, sen TP'ade jag precis innan du dog, så jag klarade mig där du dog precis. Nej. Fan vad epic. Nice. Klassiskt Minecraft-spiden. Verkligen. Classic. jag försöker hoppa här vid sidan och så ser vi om man kan... Ja, jag såg slutet i alla fall. Ja, jag kommer klara det här nu tror jag. Där. Alltså, jag verkligen munchat. Riktig Minecraft Sweden andra det där. Och det där, ja. Så här, ingenting ska spela som det är menat. Jag känner mig. Shit. Men alltså, man kommer inte så långt ner, känns det som. Va? 5, 4, 3, va? Va? Varför räknar du ner? Jag råkade klicka på knappen inne i regnbågsstället. Åh, nej. Alltså. Vad fan?
Nu ramlar vi ju vid sidan av den här. Vad fan hände just nu? Jag vet inte, jag käkar death balls skitmycket. Tja Tobbe. Jag kan se dig. Vänta, nu, ja, jag så, ja, nu är jag på toppen här. Är du det? Nej. Nej, alltid när jag dör så kommer jag till regnbågsstället, så jag måste fortsätta TP mig själv. Men då är det den checkpointen som har... Ja, men det gör ingenting. Men det är bara lite störigt. Jag fattar inte hur man tar sig ner här på något vettigt sätt. Okej, jag kom ner på käken. För man kan... På dödskallen. Ja, för man kan ju hoppa in här. Så. Oh, fuck. Men sen så... Härifrån. Mm-hmm. Bättre fasiken vad man ska... Ska man ner här? Det är också väldigt högt liksom. För här tar man ju vanlig... Eller ska man typ ner... Wow. Ska sorry. Man... Nej, det är lugnt. Ah, nej, fan. Men achtung. Men jag tror att man ska landa... Alltså du får nästan väl något annat håll på dödskallen. Alltså på själva skallen tror jag. Mm. Där exakt. Liksom, där måste man nog börja. För lägre eller alltså. Nej. Nej, det var inget förresten. Eller ska man hoppa mer i sidled kanske? Här borta. För jag klarade mig ganska bra en gång. Det var något ställe jag valde innan jag dog. Som för funkade här, liksom. För här kan man hoppa åt sidan. Nej. Hittar du något? Nej. Nej, jag trodde det. Jag vet inte om det är där. Men alltså, den här var ju... Fattar inte att den här regnbågsbanan var den sista. Den här är ju sjukt svår. Det här var klurigt. Det känns som att man måste välja ett specifikt ställe på skelettet liksom. Och det finns inget vatten. Det sa de. Så det finns precis. Liksom inget hemligt ställe där du kanske kan. Men här då, där jag är nu. Kanske. Ja, här klarade jag mig. Okej. Okay. Var är vi nu då liksom, som man kommer ihåg det här? Men nu känns det ganska safe. Nu kanske man kan ta sig ändå. För nu har jag fullt liv igen. Nu får man bara ta det lite lugnt. Yes, det där var nog egentligen kanske den enda platsen man kunde ramla ner på egentligen. Mm. Det är ju risk för det. Ändå coolt. Alltså, det är sjukt för den dropper vi spelade för länge sedan. Mm. Då var det bara såna här liksom ramla grejer har jag för mig. Ja, men så här tunnlar och sånt va? Ja, typ. Så det här är ju lite innovativt ändå får man ju ändå säga. Okej, nu är jag vid ryggraden här och innanför bröstkorgen typ. Mhm. Men här verkar jag ha hittat en bra väg. Jag gillar att vi är på helt... Ser du mig? Kolla. Ja, tja. Tjena. helt olika sidor. Okej. Nu är jag på hans bak. Jag ska testa om jag kan hoppa hit. Ja, det gick bra. Ja, nu är jag också på röven här. Tjena. Tjena. Vi fortsätter väl ner antar jag. Ja. Det går. Trillar ner från svanskotan. Det är inte varje dag man trillar från svanskotan. Där nere ser man någonting på tån, ser du? En svart, det ser ut som det sitter... Ja, det är nog knappen där man klarar det, va? Ja, det ser ut som det. Jag funderar på att prova att hoppa till benet där. Ja, jag tror det också, va? Nej, det var ju dumt! Vänta, här, jag tror jag kan... Aj, det är ett block... Kolla här. Jag tänkte om man ska hoppa till de där två blocken där nere. Typ vid knäskålen, ser det ut som. Okej. Okay. Fast det är ett block här. Jag testar. Ja, det gick. Du klarar det? Jävlar! Men du måste ha fullt liv när du... jäklar! Helvete! Men här kan man komma ner. Fast det är lite risky business det här. Man får stanna och hila upp sig i alla fall. Ja. Fast det här var ändå ganska rolig den här. När man väl kommer förbi skallen liksom. Ja. Det tog ju några försök men... Okay. Minecraft-kör, nej. Ingen Minecraft Sweden style än så länge i alla fall. Vi har lyckats lösa allt. Nu då? Ner här va? Och sen så in. Oh. Nu kollar vi på Hugo här. Nice, jag kommer upp hit till och med. Ja.
Jag gillar att vi var på så här varsin sida av bäckenet när vi var där uppe, och så nu lyckades vi ändå synka. Nice. Dude, jag tror att vi är på hälen nu kanske. Ja, det är vi. Ja, nu pringade min telefon till här att vi har spelat in i 25 minuter. Ja, nice, då tycker jag att vi ska avsluta vid knappen här. Ja, vi avrundar efter den här, så fortsätter vi i nästa del. Nice. Då har vi klarat 3 nu. Mm, det är ändå bra jobbat. Jag tror att det är 10 stycken. Eller var regnbågen level 9 tror jag förresten. Ja. Jag tror att det var det, för då borde vi kunna kanske eventuellt köra 3 per del eller någonting. Mm, det är nog rimligt. Det beror på hur svåra de är i och för sig, det märker vi. Sant. Men vi smackar på knappen, ding. Yes, härligt. Ja, du försvann. Ja, nu, så. Ja. Och så ramlar vi ner här, boom. All right. Grymt. Oj. Oj. Ah, vi avslutar med lite, vänta jag gör så här. Hej då Tobbe. Nej, nu kommer jag. Och vänta, jag kom till... TP bara. Jag kom till högst upp. Jag kom till högst upp på skelettet igen. Okej, okay. Så. Nu kan vi avrunda på riktigt här. Nice. Så vi ses i nästa del. Hej då. Ha det bra. Droppa fint. Hej då. Jajamän.